Din, kan du komma in och blätta mig med lite mage-loot där? Ja, jag kom in igen. Men det är...
totem. Totem.
Who dares disturb my meditation? Interrupt. Interrupt. Yo, what up, YouTube? Did you see that? It dropped. Important items first. Red winter hat. Heck. Home of Shadow Warding. Vem kommer på staben? 77! 78! Nej! Det här är ett skämt. Ja, epic staven droppar. Jag rollar 77 och så rollar priesten 78. Ja, vinna på en. Ja, alltså han vann på en. Kolla. Jag rullar 77, här rullar 78. Alltså, va? Nej.
Antagligen, ja. Släppte ni mapp? Ja, så att de swappar mellan duos och trios och solos per mapp liksom. Så någon gång kan det vara den mappen det är trios på, den andra gången kan det vara den det är solos på och sånt. Ja, det är ändå lite skoj. Det håller det fresh. Men hur lång är rotationen? Är det det? Är det per timma eller per fem eller per fyra eller? Ja, är det så snabbt? Okej, men då snackar vi ju. Warhammer. Oh shit. Så. Men ge mig någon clear cast. Come on now. Nervalism. De kommer typ göra det här till bomb alltså. Det kommer komma en MMO-patch. Det hade varit nice. Legit coolt.